God morgon ifrån ett lagom köldslaget Jokkmokk och Arctic Camp. Det var ju som ni såg, vi var ju nere, satt och grillade här nere i en grillkotta ut med sjön. Här gjorde vi, och det var riktigt mysigt var det faktiskt. Vi grillade, vi eldade och sen hade vi lite gött umgänge. Och sen så tog vi avslutade inne hos oss i våran bil. Där fick ni inte se, och det ska ni vara glada för, tänkte jag säga. Och det sa jag visst också, men hur som helst, nu ska vi dra in till marknaden ska vi göra och titta vad de har att hitta. Om vi kan hitta någon sovas kanske. Vi vet ju aldrig. Vad tror du Eva? Jag tycker inte om det, så jag är inte så intresserad. Nej. Men så är det. Ibland är det saker man tycker om och ibland tycker man inte om det. Hitta säkert något annat smarrigt eller roligt. Ja, men det tror jag. Kaffeost kanske. Kaffeost ska vi hoppa över den här gången. Det gjorde vi sist vi var här och ja, den hamnade i soporna så småningom i jorden. Det är inte jättegott med ost i kaffet, det är inte det faktiskt, jag lovar. Men har ni inte provat det så, enligt mig så har ni inte missat någonting. Nej, nu tar vi och letar rätt på en taxi och kommer upp. För det är nämligen typ en, ett par kilometer är upp till Jokkmokk från campingen. Så man får åka taxi får man göra. Så att vi tar och letar rätt på en gammal klassisk bulle. Jajamän! Redo! Jajamän! Det går ju fint då här! Tack så jävla Jokkmokk! Toppen! Ja, varsågod! Vad är det? Ja, men då inviker vi den här dagen nu. Skålar! Ja, jag håller med. Det är kameran mot kameran. Ja, precis. Jaha, så säger ni att här kommer människa, familj, kolla nu och ställa upp nu. Alla de där marknadsdagarna. Jaha, vi har haft en riktigt god dag här i Jokkmokk, va Eva? Ja. Ja, avslutar med lite renrace och ja, allt som hör där till. Det är alltid lika underhållande att kolla på den där renracen faktiskt. Jävla fart även de där renarna. Helikoptern ber om ursäkt för den. Men nu drar vi tillbaka till campingen tror jag och drar ett kilamente. Känner jag. Han har några skinn med sig den här killen. Kommer att se han alldeles strax nu. Vi ses på campingen, hörni.
god morgon ifrån Jokkmokk igen då. Och idag är det dags att packa ihop den här cirkusen och ge sig hemåt där. Det är nämligen lördag och vi smiter lite tidigare för att inte behöva stressköra hem, och det ska tydligen vara lite dåligt väder. Men vi satt ute här och eldade lite igår utanför mellan Mia Koffers bil och våran och hade det fantastiskt gött. Och åt en god pizza faktiskt, en Lapplandspizza käkade vi med renskav och lingon och lite annat på. Inte jättemycket sallad var det inte. Sen är ni rädda för sallad så kan jag äta pizza i Jokkmokk utan problem. Men som sagt, vi ska packa ihop det här och sen så ska vi börja röra oss hemåt ska vi göra. Och Matte och Bibi har redan stuckit. De stod här gjorde de, men de hade lite mer bråttom för de jobbar på måndag nämligen. Men det gör inte vi. Vi har ledigt på måndag. Så att det ser bara ut som att det är jag som är kvar och packar ihop mitt står där borta. Ja, vi tar och packar ihop det här så länge hörni, så ses vi på ett annat ställe hörni. Vad säger ni om det? Jaha, ett litet stopp på vägen som vi hade tänkt egentligen. Vi hade egentligen tänkt att stanna här och ta natt. Tänkte vi faktiskt göra och ha lite gött bara. Efter en lång och härlig helg uppe i Jokkmokk. Och det som är lite kul, jag ska bara säga en sak med angående Jokkmokk faktiskt. Det är lite kul för att det är ju verkligen ett evenemang som drar skitmycket folk. Långt upp i nordligaste Sverige, i en liten, liten håla. Så kommer det folk från i stort sett hela Europa tror jag. Vi har sett engelsmän, fransmän, tyskar, danskar, italienare till och med, och schweizare också vet du. Så de har ju åkt betydligt mycket längre än vad vi har gjort. Men det är ett mysigt och kul evenemang, även fast det är en marknad egentligen. Men det är just det här att det blir lite kontinentalt som jag tycker blir lite spännande och kul i alla fall. Men som sagt, det var det om det. Och ja, vad ska vi göra? Tack alla ni som arrangerat träffen. Mia Koffe och Mikko Patrik och alla andra som var där. Skitkul att träffas på er hemmamarknad någon gång också. Men vi befinner oss nu i Sävar. Och Sävar är ju för de flesta okänt egentligen faktiskt. Är det. För det här är ju stället som svensk historia inte tar upp egentligen. Det är ju så här att det var här vi förlorade Finland till ryssen var det faktiskt. Där ni, sug på den ni. Men det var här i Sävar, det hände i alla fall. För svenskarna underskattade ryssen och man trodde man hade det i ett litet... Jag vet inte vad man kallar det för. Nötskal. Ja, man hade ett nötskal. Jag har inte hört utgreppet tidigare, men det kanske är så. Men som sagt, va? Och därmed så förlorar man ju då Finland. Och det här är ju också det sista svenska kriget vi hade på svensk mark också, är det. 1809. Lägg det på minnet, mina vänner. Anledningen att vi stannade här var för att vi tyckte det var ett litet lagom språng från Jokkmokk och hit ner. Men så kom vi hit och... vi kör vidare. Vi äter lite mat har vi gjort. Vi har käkat lite tortellinisar. Men i alla fall, vi sa det här, vi skiter här. Vi får ta och blåsa vidare hörni. Så att vi ses på ett annat ställe igen hörni. Mycket nya ställen. Ses där. God morgon ifrån Höga Kustenbron och en stormansatt Höga Kustenbro dessutom. Och jag kom hit igår kväll och det har blåst som tusan på vägen ner. Jag får hålla i hatten till och med. Så att det blåser nog för... Det blåser nog förskräckligt gör det. Och jag gör så här. Vi har stått här i alla fall i natt. Det hörs nog inte. Vi går in istället hörni. Det blåser satan ut att göra på riktigt. Och det blåste en hel del på vägen hit gjorde det. Och vi tänkte så här att vi tar och stannar här över natten. Hoppas på att det ger sig. Men blåsten har inte gett sig för det har gungat ordentligt i natt. Har det gjort. Vi har till och med vaknat på det. Ja, till och med jag har vaknat. Det var inte så lätt. Eller inte svårväckt sådär på morgonen, men så tänkte vi att det mojnar lite det här vädret, tänkte vi. Men det har det inte gjort, utan det är nog ganska så samma här tyvärr. Och jag måste faktiskt säga att jag är lite orolig att köra över bron faktiskt. Ja, det förblåser nämligen från sidan på bron gör det. Ja, vi får väl se. Kanske ses någon helt annanstans, Finland eller något sånt där vi dyker upp. Kanske ses i Finland nästa gång. Hej, vi ska väl ta och sätta fart och utmana den här bron nu och blåsa den. Ses på andra sidan. Thank you.
god eftermiddag på er och välkomna till Ön heter det. Och det är ett litet ställe som ligger strax söder om Gävle mot Sala till, tror jag. Ja, tror det blir rätt. Där ni hör i bakgrunden. Det är Lona eller som är sur på Ludvig för att han inte vill leka med henne. Men... ja, vi har stått här och vi har kört ner ifrån Höga Kustenbron. Och det är ju en viss utmaning att köra när det blåser så där jäkla mycket. Och man får sidvind rätt in i sidan på sig. Och upp på en bro då. Och så kör man bakom pelarna. Lufttrycket släpper så bilen går så här i sidled gör den. Men det gick bra. Det var ingen ko på isen som man brukar säga. Eller ko på taket. Eller ja, ni vet vad jag menar. Det gick bra. Det var det som var saken. Och det var det torra fina vägar faktiskt. Ända uppifrån Luleå egentligen så har det faktiskt varit helt okej vägar har det varit. Och ja, inga större problem. Skittrevlig träff där uppe som sagt. Och kul att komma upp och träffa norrlänningarna också faktiskt. Och se dem på deras hemmaplan. Och jag kan berätta att de är inte så jävla tuffa egentligen. Det är de inte. Men det var där. Men kul hade vi och det var trevligt som sagt. Och Jokkmokks marknad är ju en fantastiskt trevlig tillställning. Det är ju dock en marknad, det är ju inte mer med det. Men det är ju kul för det är väldigt mycket norrländsk eller samehantverk. Får man säga det? Det var det. I alla fall. Och lite mysigt att gå omkring där och väldigt mycket lokalt producerat i mat och ja, allt möjligt. Renracet är ju också en riktig jäkla höjdare att se varje år faktiskt. För det är bra fart om det renarna är det. Nu ska vi se, nu har jag nog tagit bort några vovar också. Nej, där var de. Jag ser dem. De håller på och gömmer sig i skogen, gör de. Tycker de att vara här. Och det här är faktiskt stället där vi var när vi presenterade Lona faktiskt för 2 år sedan. Och det var hennes andra natt i husbilen. Och vi hade ju våran crafter då, hade vi. Och då stod vi nog på, jag tror vi stod på exakt samma ställe faktiskt. Tror jag att vi gjorde. Typ i alla fall. Men då var det lite mer snöigt. Idag är det lite mer isigt här, ni kan se här. Ja, ni ser ju här. Det är ju bara blankis. Man skulle nog ha tagit med sig skridskorna hit, tror jag. Skönt att komma ut i skogen lite faktiskt när man har varit iväg på de här träffarna. För det blir väldigt intensivt och mycket härligt häng. Men skönt att vara själv också faktiskt och bara inte göra någonting faktiskt emellanåt. Jag tror att vi går in och tar en Irish coffee nu med sån. Det måste ju vara också ett godkänt som kommer fram dricka, tror jag. Vi går in och tar en Irish istället. Jag tror Eva håller på att koka kaffe redan. Jajamän. Kolla den här va? Mm. Skål och välkomna till ön. Åh, det här var man värd efter en ordentlig bilkörning idag. Finns det något bättre sätt att avsluta en sån här campingvecka på som jag haft upp i Lappland eller Norrbotten än att sitta vid en sjö, tända upp atagon och laga lite mat på den. För det blir pyttepanna på atagon ska det bli alldeles strax här. Så att vi tycker att det här är ett perfekt sätt att avsluta en jäkligt bra vecka på faktiskt. Och för en gång skulle så blåser det inte heller så vi sa att skit det här. Nu går vi ut och sätter oss och vi kommer att hålla utsikten över sjön som jag som vanligt inte vet vad den heter. Men en suverän plats är det här. Vi har ju varit här förut och haft det riktigt jäkla gött faktiskt här. Och jag har aldrig varit här på sommaren, men enligt en säker källa som håller till här på sommaren så kan det vara en och annan motorburen ungdom här, eller ungdomar överlag, eller människor som ska ha det gött också. Så då kanske det inte är lika lättillgängligt det här stället, men nu tar vi låt den här brinna ner lite så vi får en skön glöd och senare så blir det lite pyttpanna och stekta ägg på den. Så det där vi kör på. Eva som slamrar i husbilen. Vi vet inte om det. Hon håller på att bösa bara.